screens up again. Passning! Här står Papadopoulos och sover. Det där är ju det så kallade hånsanfallet med två höga centrar. Och när han inte är vaken här så dyker bara Vasquez rakt ner framför honom. Kan jag garantera att coachen Juan Plaza är mycket för grymma för Papadopoulos. Inga problem för Vasquez att göra poäng där, men det stod ju Pepe Sanchez för hela artisteriet där. Stenhård bakom ryggen passning som gick som en projektil bara, rakt i famnen på Vasquez. Det där som är prov på playmaker, sen att han gör det bakom ryggen är ju lite jobb också. Det är